Ja, idag så ska vi titta lite grann på mina pedaler. Får ni se hur jag kan variera mitt ljud och sådär. Ja, det är grymt alltså. Man kan idag så kan man göra så mycket va. Än att bara spela gitarr, utan man kan liksom när man spelar in variera ljudet väldigt. Och jag tycker det är ganska bra att man kan göra det. Så ni får njuta av det här så länge. Här har vi den senaste. Man kan ställa in alla möjliga olika ljud. Det är alltså det heter Distortion Factory. Och det är olika modeller på distar. Så har vi digital delay. Och så har vi flänger så man kan variera ljudet verkligen. Och sen har vi då kompressor. Den gör ju att ljudet ligger kvar väldigt länge. Och så har vi analog chorus. Och sen har vi en smart grej som gör att det inte brummar. Det är en sån här. Som du sätter in varje kanal. Alltså varje pedal i den. Och så har vi en strömadapter till den som går därifrån.